Jag är ju inte någon prominent person, inte ens som ordförande i Tranbygden konstförening. Dessutom har jag lite problem med stämbanden, så ska jag då fatta mig väldigt kort. Men jag vill först börja med att dementera en sak som stod i en tidning för 2 dagar sedan, nämligen att det här skulle vara Gunnar Lindbergs debututställning. Det är det inte alls. Gunnar han försörjde sig mellan åren 1945 till 63 som ordnare då han reste runt i hela Sverige med sina teater och sålde dem. Dessutom hade vi i Tranbygdens konstförening 1991 en utställning, inte alls av det formatet, men en utställning som då får betraktas som en debututställning. Men det, en debututställning är det för Gunnar i det här formatet. Och jag är hemskt, eller vi är hemskt glada från konstföreningen över att Brand-Johan så helhjärtat har ställt upp på Gunnar och de här bilderna. Och hoppas verkligen att det ska bli ett genomslag för Gunnar. Som är, tycker jag, väldigt misskänd i Tranås och andra ställen. För det finns en otrolig kvalitet i hans bilder som vi har upptäckt. Och vi som har jobbat med det, det är Karl-Erik Johansson och det är Lars inte minst. Och det är jag själv och det är Mats Olo och sen är det kanske ett par Olle Remmar och med. Och några fler. Lars och jag började hösten 1991 då vi genom Mats Olofs påpekande fick klart för oss att Gunnar hade, han sa att jag hade ett par tusen tavlor minst i källaren där. För vi låg dit och titta och det var julafton som du sa, men det var ju något skit i julafton för att vi var helt nedsmorda från topp till tå när vi hade plockat ut den där tavlan. De körde vi ner till katolska kyrkan som inte finns längre i Tranås men där det finns av vår före detta katolska kyrka. En lokal där vi kunde ställa ut tavlorna. Och så tänkte vi, nu måste vi ju sortera upp det här materialet. Och då tänkte vi, vår enfald har sig att då ska vi sortera upp dem i kvalitet, vad vi tycker om och vad vi tycker inte om. Vad vi tycker är bra och vad vi tycker är dåligt, för vi trodde då att det skulle vara så. Men det visade sig då att det fanns inte någon möjlighet, för det var i stort sett lika bra alltihopa. Och då skippade vi den metodiken. Så vi sorterade upp bilderna i 4 motivområden som Gunnar har upprepat och upprepat under alla dessa år. Och de motivområdena är då stilleben och blommotiv. Och det finns de här fantastiska blomtavlor här. Alltså. Det finns de som är ännu större än det. Det andra motivområdet är Tranåsbygden och Boksholmsbygden, Sommens gamla samhälle. Tredje motivområdet är fjällen, både de norska och svenska, och Alperna. Där Gunnar har en dotter bosatt i Schweiz. Och det fjärde motivområdet är västkusten, Haverdal, Bohuslän och hela den kusten nere. Och dessa bilder har Gunnar målat gång på gång. Amerikabilder också. Det finns en bild där. Men förklarar jag bandet avklippt och utställningen invigd. Hjärtligt välkomna allihopa. Gunnar, tack ska du ha. Fantastiskt fina utställningar som vi får se här. Jag har ju varit och tittat i Claes och Karl-Eriks och grabbans förråd på konstföreningen och bläddrat i de där stora läggen med bilder nu som de har funnits, alltså icke inramade. Och man får ju inte alls det intrycket ifrån den upplägget som det fanns där och så se allt detta som vi får se idag. Ramar omkring och med fint ljus och fin miljö. Det höjer ju värdet många gånger om. Jag lyckönskar Brand-Johan också till att vi får hit en sån här förmåga som Gunnar är. Och som vi också tycker är Tranås, att vi sätter värde på honom.
Vi har ju också i kulturnämnden, som det hette förut, också haft en utställning för Gunnar på museet. Och vi är tacksamma för att vi som sagt får vara med. Och jag vill lämna bara en liten blomma och önskar dig lycka till, Gunnar, på mycket sånt här. Jag klipper köra hem allt igen från Kronor. Thank you.